Yes, Petter, om jag säger 463, vad tror jag syftar på då? Ja, det är en bra fråga. Jag gissar på att det är matcher kanske. Mm. Det stämmer. Det är 463 matcher har du bockat av idag. Och det betyder ju att du är närmare 465 som är på andra plats då. Jonas Anderssons matchrekord som höll i sig ett bra tag. Vi har ju Martin Hammarberg här som klivit förbi det där och kommit en bra bit på vägen. Men 463 matcher, det säger ju ett och annat. Ja, men det är otroligt många matcher faktiskt. Och jag tror väl aldrig att när man kom hit när man var ung att man tänkte att så många matcher kommer man spela utan. Men det är fantastiskt roligt att komma upp i de antal matcher och man får fortsätta jaga Hammarberg, men det blir tufft tror jag. Mm. Men det, när man är mitt i det sådär så kan jag tänka mig att man inte går runt och tänker på de här sakerna. Men liksom den dagen man lägger skridskorna på hyllan och sådär så är ju 463, det kommer ju bli mer. Men 463 är ju en helt makalös siffra. Liksom hur har man mäktat med och klara av 463 matcher? Är det också liksom en form man ska hålla, en fysik man ska hålla och sådär för att mäkta med det? Ja, men det är väl klart som du säger att det är sjukt många matcher. Så att men samtidigt så är man är hela tiden i det och någonstans är det ju så att varje säsong var det i snitt typ 34 matcher per säsong. Så att man tänker inte jättemycket på det utan det går lite utav sig själv om man nu kan säga så. Sen är det klart att det gäller att hålla sig i form och känna att... Men jag har haft förmånen att vara relativt skadefri och liksom, då blir det alltid enklare att orka köra på. Det tror jag. En annan milstolpe ikväll då, 36 matcher utan förlust. Det är också ett fantastiskt rekord att skriva in i historieböckerna. Om man liksom... fantisera lite iväg där. Vad säger det rekordet? Nej, men först och främst så tyckte jag väl att det var ganska häftigt när det bara kom på tal. Att, jag vet inte vart det kommer ifrån, men det är alltid härligt med sådana här statistikmänniskor. Så att när man börjar ta på det liksom och inser att jag kommer inte ihåg om det var det 90-talet någon gång? Eller? Ja, 99-2000. Ja, precis. Det, bara man tänker in det så är det sjukt häftigt att framförallt nu att vi gick förbi. Ja. Och tog det rekordet, det känns ju faktiskt riktigt häftigt och förhoppningsvis kan det få stå sig ett tag. Mm. Eller vi kan förbättra det självklart också. Så att. Mm. 10-4 idag mot Frillesås i Skövde. Det är inte varje dag man spelar bandy här. Hur var det att spela i Arena Billinge? Nej, men det är klart att alltså, det blir någonting annat än att spela hemma. Men jag tycker vi hanterar det väldigt bra. Isen är vad den är, det blåser, men jag tycker vi gör en sjukt bra match. Sen tycker jag att hela liksom, ja, men det vi har skapat här tillsammans med Skövde och liksom Skaraborgsandan, det tycker jag båda gott liksom, att det finns ett intresse inte bara i Lidköping utan vi liksom försöker göra något vettigt av det och det tycker jag det visar sig på läktaren också.